Hej kära grannar, visste ni att jag, du och alla andra svenskar, vi slänger i snitt 500 kilo hushållssopor per år. Ja, det är ungefär lika mycket som 500 mjölkpaket eller en mellanstor bil, eller varför inte eftersom vi är på telefonplan, ungefär 250 stycken feta mopsar. Det är en himla massa material helt enkelt som skulle kunna användas igen och igen och igen istället för att hamna på sopbergen. Totalt så blir det 4,7 miljoner ton hushållssopor per år i Sverige. Det är lite för mycket. Så var en superhjälte och sopsortera mera. Det är inte så svårt och det är inte så jobbigt. Jag ska visa lite hur vi har gjort här i vårt lilla kök. Billiga, snygga IKEA-lådor med lock. Metall, papper och glas och pant. Och här under har vi gömt plast, vi har övrigt hushållsavfall, vi har batterier och vi har det viktigaste av allt, komposten. Och vill man ha en sån här smidig kompostbehållare som man kan skruva upp eller ha på diskbänken, då har föreningen fixat det. Så de finns att hämta här. Så, här är vi i torkrummet som ni har nycklar till allihopa. Och här kan man hämta, dels har vi såna här som ni hade i köket som man kan ställa sin kompostpåse i. Och så finns det en massa kompostpåsar från Stockholm Vatten bara att hämta. En full påse sån här. Blir biogas för en buss till exempel att gå kanske 3 mil på. I de här kompostpåsarna så kan man lägga allt organiskt material som då blir biogas. Till exempel bröd, äggskal, pasta, ris, matrester rent generellt. Grönsaker, frukt och kött och fisk och skaldjur. Så någon gång i månaden brukar jag gå med bort till sopsorteringen med till exempel papper och plast. Däremot komposten kan ju vara bra att gå med lite oftare, annars börjar det lukta. Lång tid att gå hit. Här kan man sortera metall, plast, papper, glas, klädinsamling med mera, batterier här borta. Däremot elektronik, det får man åka till stora sopsorteringsstationen på Årstaberg eller någon av de andra som finns här omkring. Numera, sedan årsskiftet, kan man också lämna in elektronik till elektronikbutiker. Så ska du köpa en ny kaffebryggare så kan du lämna in din gamla när du ändå är där. Nu ska vi sortera. Metallförpackningar. Vet ni att om man alla sorterade sina kapsyler i Sverige så skulle vi bara på ett år få ihop så mycket stål så att det räckte till 2500 bilar ungefär. Så sortera era kapsyler. Det är värt det. Om man är osäker på hur man ska sortera någonting så är det alltid det material som finns mest av i förpackningen som det ska gå till. Så är det mest papper i en förpackning, ja då ska det gå i papper. Är det mest metall eller mest plast? Ja, då ska det gå där. Om det inte går att ta isär såklart. Vanliga juiceförpackningar, plastkorken i plast och resten i papper. Ja, då är jag tillbaka till där jag började, hemma hos oss. Det tog ungefär 7 minuter att gå fram och tillbaks. 700 steg kanske, mer 393. Tar inte så lång tid att vara en superhjälte och sopsortera lite mer. Sen är det klart att det allra bästa är om vi kan återbruka saker. Så har du saker, ge bort dem till någon annan som behöver dem. Loppisar, gå till second hand. Bra grej. Men förpackningar, sopsortera. Var en bättre granne. Det är inte så svårt. Hej då! Kamera rullar. Njam, njam. Ja, vi tar det en gång till.
Nej, vi skiter i det. Jag tar upp, det är så himla krångligt. Det tar för lång tid. Nej, för fort. Ja, okej, förlåt. Det står åt fel håll. Ja, men låt oss. Det hållet.